Hur har Lean Haulage hjälpt er att klara er genom lågkonjunkturen? Det är klart att det har hjälpt oss mycket, för att man har ju ett bättre resultat gentemot traditionellt sett, bara för att man spar bränsle, däck, reparationer och sådana saker, så att nettot är bättre. Har du några exempel på positiva kommentarer från chaufförerna? Ja, som sagt, de upplever ett mindre stressande när de sitter och kör. De tänker också på miljön. Vissa har väl mer är mer positiva än andra, men generellt så 90% är bara positiva och ser det här som en klar fördel för oss. Varför har ni valt att arbeta med Lean Haulage? För att vi vill rädda miljön och ser att det får en liten bättre resultat inom företaget. Vilka positiva effekter har ni mött av? Effekterna är ju bättre däckslitage, mindre bränsleförbrukning, mindre småskador, godsskador är mindre. Det går lite lugnare i trafiken. Vi har fått bra gehör ifrån de flesta medtrafikanter utom utlänningar, och stater framförallt har inte tålamod att åka 80 här i Sverige, utan det ska gå så mycket det går. Sen har vi ju sparat väldigt mycket på miljön, så det är väldigt positivt på det. Däcken räcker längre idag. Hur långt mer räcker de än förut? Ja, cirka 30% på de bästa ställena, så att säga. Sen kan det vara nedåt 20 då, men mellan 20 och 30%. Har ni ökat er lönsamhet med Lean Haulage? Absolut, det har vi gjort. Procent, så cirka 10% skulle jag väl tippa på lönsamheten har ökat med just det här. Hur mycket har ni sänkt er genomsnittliga bränsleförbrukning? Det är nästan mellan 10-15% och uppåt 20% på vissa bilar. Vad har ni mer sparat in på? Ja, det är ju däck, bromsar och underhåll som vi spar på. Vad skulle du vilja säga till de åkeriägare som idag sätter in Lean Haulage som system? Lycka till, för det är ett kanonsystem. Man slipper alla displayer i bilarna. Chaufförerna loggar in och de kan komma hem på kvällen och titta på sin egen dator idag när det är webbaserat. Och att systemet är rättvist även om du har en tom eller en fullastad bil. Och det var absolut det som var en avgörande orsak till att vi valde Greater Than. Hur länge har ni använt er av Lean Haulage från Greater Than? Snart 3 år. Har du sparat mer eller mindre pengar än vad Greater Than har sagt att du kommer spara med Lean Haulage? Jag har sparat mer pengar.